poängen är att vi vill ta arkitekturen till Almedalen och vi vill framförallt göra det lättare för arkitekterna att göra sin röst hörd också i Almedalen. Och vi har ett väldigt vitt schema, allt från morgonens seminarium som heter House of Clicks som vi gjorde tillsammans med Hemnet och hur Big Data kommer att förändra hur vi vet vad konsumenten eller människorna vill ha av sin bostad, till Mehmet Kaplan, vår bostads- och stadsutvecklingsminister, var här inte bara en gång utan två gånger och pratade om ett ökat stadsbyggande men också om den nya arkitekturpolitiska utredningen Gestaltad livsmiljö som kommer här i oktober. Det är ju ett superspännande utredningsarbete på det sättet att vi ser på arkitektur på ett annat sätt idag än vad vi gjorde tidigare. Och det vill då regeringen befästa i en ny politik. Och det innebär att arkitekten flyttar in från kylan, för det har under allt för lång tid bara fokuserats på kvantitet och inte så mycket kvalitet. Jag ska prata om ett projekt med titeln Hemnet Hemmet. Vi har analyserat 200 miljoner klick och kommit fram till olika indata till arkitekterna. Hur stort är det, hur mycket kostar och så vidare. Som arkitekter så arbetar vi alltid med input i någon form. Och i det här fallet då baserat på ett oändligt antal klick på Hemnet. Så på ett sätt kan man säga att det är egentligen precis som vanligt. Men det som är intressant är att det kan sägas vara förankrat och bevisat att det här är ett hem som väldigt många skulle kunna tänka sig att använda. Och inte bara använda utan också bygga. Det är alltid jätteintressant och viktigt och nödvändigt att veta vad folk vill ha. Sen gäller det ju som arkitekt att planera och lägga till något mer. Vi tänkte prata om medborgardialog och huruvida det är ett viktigt verktyg eller kanske har blivit mer ett modebegrepp, en trend. Vi vill diskutera demokratiaspekten i det hela. Är medborgardialog någonting vi bara har för att liksom pricka av någonting på en checklista? Eller är det någonting som vi planerarkitekter verkligen gör för att samla in synpunkter? Och hur vi sedan hanterar de synpunkterna om det får någon verkan i långa loppet? Vi ska prata om det nya stadslivet, vilket innehåll och vilka program, vilka aktiviteter som ska på plats i de nya städer, stadsdelar och befintliga miljöer som vi planerar och utvecklar. Jag ska prata om barns plats i staden och att de inte får plats i den staden som vi bygger idag och hur vi skulle vilja ha det i framtiden så att de inte känner sig bortprioriterade och inte får plats. Ja, hejsan. Jättekul att vara här. Jag ska prata om vad som händer när vi förtätar staden och hur viktigt det är att skapa hjärterum i staden. Det ska finnas plats för människor att bli deltagande medborgare. Så utnyttja alla de här nivåskillnaderna i staden till någonting bra. Det handlar om hur man genom att se över villatypologin kan få in fler bostäder och nya former för stadsliv. Det här ämnet ska handla om kreativa lärmiljöer. Hur man kan skapa miljöer som får barn att trivas och framförallt främja deras resultat, skolresultat. Ja, men det har varit en stor succé än så länge. Nu är vi mitt uppe i det, eller vi är bara på dag två. Men det var fullsatt i princip hela dagen igår. Så pass fullsatt att folk klättrade och tittade över muren. Sen sände vi allt också förstås på arkitekt.se. Så många tittade också live på sändningen utanför trädgården via sin mobil till exempel. Vilket är spännande att se.